Lever du än? Och säg inte att du också har gått och vikit hädan. Nej. Hej mina darlings och välkomna till ännu en vloggeli vlogg. Ni märker kanske att det är något annorlunda med mig, och det beror på att mina dreads här inte är. Jag var tvungen att ta ut dem. För jättemånga gummiband bara har släppt och skit och ja, fastnat och sånt. Så att jag har tagit ut dem. Jag ska låta hårbotten vila lite, för att många av dem, jag satt i lite många bak, så det var väldigt tungt i och med jag gjorde det själv först. Så vi ställer oss här i ljuset. Så att jag ska låta håret vila sig lite, eller hårbotten rättare sagt ska vila sig lite. Sen så ska jag, när ni ser här, jag fäller, ni ser ingenting tror jag. Jag har hår där i alla fall. Håret, det är ju tyngd på håret. Håret har inte släppt och ingenting, men det blir ju ändå en viss stress på hårbotten. Så jag ska typ så här smörja i mig med kokosolja och sesamfrö. Så att hårbotten får tillbaka sin vitalitet och jag får bort mjällen som jag börjar få, för jag tog inte hand om dem som jag skulle. Och det blir dock lite andra färger denna gången, för jag trodde inte det skulle räcka när jag beställde dreads and sist. Så jag beställde hem i panik 3 paket till, för jag trodde inte att 80 stycken skulle räcka, men det gjorde det. Han där är jätteglad för att han har fått en dread att leka med som är avklippt. Det är hans favoritleksak i hela världen. Jag struntar. Sitter och tittar rakt in i skåpet. Fy fan vad roligt. Och en av mina råttor har ju dött. Tyvärr. Men det vet ni ju nog redan. Vi har varit och begravt han nu igår. Jag vet inte när vi begravde han. Det var mörkt ute i alla fall. Så vi har begravt han nu häromdagen. Nere vid stranden, så att han kan spöka där nere och skrämma slag på alla barnen i sommar när de begräver i sanden. Och bara, vad är det för låda? Och så öppnar de och bara, aah! Jag har i alla fall fått ett pressutskick. Nej, det har jag inte fått. Jag har inte fått något pressutskick. Men jag har fått ett utskick. Eller ett brev av en annan youtuber, JC Frost, oj, fel gris. JC Frost Studio, han har skickat lite bilder till mig som jag tänkte jag skulle visa upp. Det är inget samarbete, jag får inte betalt för det. Jag ville bara visa upp dem för de är himla snygga alltså. Här är andra bilden. Här är tredje bilden. Fjärde bilden. En annan bild, jag tappar räkningen precis var jag var. Ska vara en bild till tror jag. Eller två, tre kanske till och med. Alltså nu vet jag inte om jag håller de här på rätt håll ens en gång, men så. Den vet jag däremot att den ska vara på det hållet så, för jag vill ha den här på en tröja. Så jag hoppas att de kommer att typ komma ut som prints på något vis. Man kan beställa dem typ på nätet och sånt. Så nu har vi promotat honom i dagens video. Så gå in och kolla på hans kanal och på hans Instagram. Jag länkar dem här någonstans i videon och även i beskrivningen. Så ni kan gå in och titta vad han gör för spännande grejer, för han är faktiskt riktigt duktig. Jag är precis på att kväva mig själv med kokan, shit. Så nu sitter jag och kollar på Helene Torsgården och så ska jag duscha och sen ska jag ta och redigera morgondagens vlogg och så dagens video efter den om jag har någon, annars får jag spela in den också. Så ja, det är vad som händer ikväll mina darlings. Så jag har lite concealer på, ifall jag ser ovanligt fräsch ut så beror det på det. Men nu har jag babblat tillräckligt mycket, så nu så tycker jag det är dags att vi gör något annat alldeles strax. Så nu har jag gjort lite pizzarunningar, eller pizzarunningar var det ja, hej, trött i hjärnan gör då. Pizza har jag gjort, minipizza från Lidl, man köper dem i sån stor, det ser ut som en stor vanlig pizzakartong som ska ligga en stor pizza i, men där ligger det typ så här 4 eller 5 små plastförpackningar liksom med 4 pizzor i var liksom. Skitgoda, det är liksom bara att ha som mellanmål liksom, de är helt fantastico. De heter Pico Pizzo, man håller Pico Pizza eller något sånt skit, och det, ja, de är ju, alltså de är små liksom, det är små pizzor helt enkelt, de är swinegoda, de här är med ham, alltså skinka, för salami gott, men för mycket salami, det går inte med för mycket salami. Jag ser att fast jag duschat så är concealern kvar, så det är ju bra, I guess. Annars brukar typ all concealer jag använder sånt, det brukar bara typ så här rinna av när jag har varit i duschen och bara hej sjukling. Men ni ser liksom, jag är fortfarande concealad i princip. Och så syns det nog väldigt dåligt i den här kameran också, men ja. Skitsamma. Jag ska käka de här små minipisorna och sen så ska vi ta och redigera min vlogg. Och sen så ska jag ta och skriva lite på min bok, och sen ska den publiceras inom några månader liksom. Så det är nice. Och jag har fått såna här whiteboardpennor, så jag kan använda den här whiteboard bakgrunden. Eller backdroppen eller vad fan det är. Skitpraktiskt att ha en sån typ, man kan ha,
Man kan ju köpa en sån typ stor och så kan man ha den i hallen. Det är tips till att ha en sån liten whiteboardtavla, antingen bara till jag själv eller till jag familj. Eller man är, alltså man är, typ delar lägenhet med folk så man kan typ göra scheman och lite sånt roligt. Jag ska käka dem där nu, sen så ses vi när jag är färdig. Så, hej mina darlings, idag är en ny dag. Jag städade och sånt lite igår och jag har... Jag sitter och just nu kollar på Sofia Aveklev. Jag vet inte vad jag tycker om Sofia Aveklev än. Jag tänker inte yttra mig om det, men jag kollar på hennes dollarstore sminkvideo och ja. Jag vet inte vad jag ska säga, men... Oj. What are you doing, my little ratty rattis? Nej, men trillar du ner? Oj då, oj då. Det var ju inte bra. Det var ju tur att du hittade hem igen. Ja, ni är så duktiga. Så går det när man är för exalterad, Rotti, sen. Ja, det björ det. Och hur mår du här inne? Lever du än? Oh, säg inte att du också har gått och vikit hädan. Nej. Hallå, var är du? Jo då, han lever. Det var ju väl. Han är nog bara lite gammal och skraltig. Ja. Åh, vilket gap du har. Ja, saknar du din bror? Ja, känner du med mig? Mm. Här, nu var inte det roligt att vara ute längre, får du bli rädd. Stänger vi locket så. Ja, han levde, det var ju väl. Usch. Men han är bra skröplig, alltså han haltar lite. Han är lite sån som en gammal gubbe liksom, så han lever nog inte i många veckor till. Han blir svårare och svårare att väcka liksom. Jag brukar, när jag går upp så går jag och kollar till så att han lever genom att väcka honom och se hur lång tid det tar. Och för var dag som går så tar det lite längre tid. Så jag sitter här och håller på att rodda i min sminkväska. Jag har ju köpt mycket nytt. Så därför måste ju lite gammalt gå sin väg, eller vad man ska säga. Jag sitter här och kollar på lite gamla ögonskuggepaletter och sånt skit. Jag menar, jag har ju en här från H&M som är sönder och jag prövar dem precis. De är inte alls pigmenterade mer. De bara är torra och pudriga och flyger mest runt i hela lägenheten när man försöker applicera dem. Så därför går den bort. Och det här är en av de första ögonskuggspaletterna jag köpte först. Och det är en från Teknik, alltså Dollarstores. Det är en mega sultrig palett. Vissa av dem är liksom helt okej pigmenterade. Lite flaky liksom. Och vissa är bara... Det går liksom inte ens att swatcha möget för att det är liksom så torr. Alltså de är så torra och hårt pressade. Jag vet inte vad det är för fel på dem. Men de är inte bra längre, så de ska också bort. Så jag slänger med dem där i. Sen är det liksom, har jag massa annat skit här i som jag inte vet vad jag ska göra med. Jag tänkte att jag skulle gjort en rensa med smink 2, men nej. Jag menar, det är lönt att göra en hel video liksom och bara för att slänga en produkt liksom. Det, dock är det den här som jag är lite, som jag inte känner för att slänga. En, det är den Kylie's. Det är inte Kylie, det är Sheena Kylie. Jag ska inte påstå något annat. Det är den Take Me On Vacation-paletten. Skuggorna funkar fortfarande. De börjar dock tappa sin pigmentering. En liten gnutta. Men jag får behålla den ett tag till och se om jag kan typ kanske använda upp den. Och sen när det är dags för den att dö så får jag väl liksom sätta den i en hylla så liksom. För att det är en snygg palett. Jag tycker om den. Sen så har jag den här Skinny Dip. Och det är en bronzer och en glow up. Och den påminner väldigt mycket om kontorkittet från Teknik. Där det också är en sån varm färg och en ljus färg. Bara det att den här är sjukt mycket mer pigmenterad. Och den är fortfarande jättepigmenterad och inte gammal. Så därför sparar vi den. Och det här är det Wet Set. Det är en med fyra stycken. Nej, jag vill inte göra så som beautygirlskolan. Bara viker hela möget liksom. Det tycker jag inte om. Det är liksom highlight färger och de är jättekrämiga och jättepigmenterade fortfarande. Så jag menar, jag vet inte om ni kan se det. Jag menar, jag tycker det är synd att göra mig av med den när jag fortfarande kan använda den liksom. Jag menar, det jag drog där i den pennen nu och så liksom... Och swatchar vi gör så här i ljuset istället så syns det kanske bättre. Jag menar, ni ser... Det är fortfarande... De är liksom fortfarande helt okej. Pigmenterade, så där får de också ta och stanna ett tag till. Jag håller på dock på att förbereda en sminkhacks-video som jag ska spela in senare i veckan, tänkte jag. Och så ska jag börja redigeras en spökvideo som jag spelat in hemma hos en tjejkompis. Och den har ni nog också kanske redan sett om vi har. Om vi har tur, eller vad man ska säga. Jag behöver fan en sån magnetisk
magnetisk palett för att ni ser ju att jag använder det är den där och den där. Och de är skitbra liksom till ögonbrynen, så jag hade velat ha en liten magnetisk palett och bara kunna ploppa ut allting som man typ så här använder en av och sen så bara slänga resten, för att det är ju har 50 typ så här små paletter och så använder man en färg varje, men det tar för mycket plats. Men det är likadant som det här jävla kubissminket. Jag vet inte vad som har hänt med det här, men det är ju helt kaos här i. Den kan man trycka ut för det är ett hål här i botten, så det är ju bra. Håller i 24 månader. Den här rosa är jag dock inte särskilt nöjd med. Den har inte alls samma fina glow som den här vita har. Alltså den här vita, den är helt fantastisk. Den ger sånt liksom ett matt sånt ljus liksom. Det är skitbra. Ska också sparas. Pang så den. Jag har problem att slänga saker. Man bara, det kan vara bra att ha. Man bara, nej. Det är inte bra att ha, för att den här går ut i år. Och den har varit öppnad skitlänge. Den går bort också. Och just det. Kolla här, mina pastellfärger från Teknik. De funkar skitbra som highlights. Bara som ni vet. De sparar vi, de kan vara bra. Så har jag en mascara. Förutom den genomskinliga och det. Man bara blir sån här. Sen var det inte så mycket mer jag skulle rensa i. Nu har jag en massa lösögonfransar från Wish som får vara kvar, för det kan vara bra att ha till videos här. Man bara alltid bara ha till en video någon gång. Jag har så jävla mycket skit. Jag menar, här har jag ett puder som är halvtomt som jag gärna vill använda upp liksom. Och ja. Jag är en sån person som vill använda upp saker innan jag slänger dem. Och jag slänger ogärna saker om man inte har använt dem tillräckligt mycket. Här är liksom två foundations som jag måste använda upp också helst. Fan vad mycket skit jag har här i. Och så lägger man det typ så här i ordning. Och sen så efter ett tag så är allting bara kaos igen. Foundations på rad så. Min nya NYX Stay Matte But Not Flat som är lite för, kommer vara för ljus i sommar. Mitt puder foundation som kommer vara perfekt i sommar. En liten ögonskuggepalett som ska vara kvar. Puder highlight. Ett helt nytt puder som jag använt ibland bara. Bananpuder. Fan vad mycket luftburna partiklar det är här. Mitt babypuder som jag bakar med på vintern. Mina nya primers från Elf. Min gamla primer från Teknik. Mina nya paletter från Makeup Revolution. Kylie-paletterna får plötsligt inte plats. Så gör jag nu. Oh my god. Den här settingsprayen ska också ner. Fan, jag har ju mer foundation så skit här. Min Wet n Wild foundation. Ner där med dig. Mina concealers i tre olika färger. Vi bara köttar ner allting så. Så blir det här i, det blir ingen skillnad. Det är fortfarande lika rörigt. Men jag fick slängt lite fler saker som jag har i denna här. Så jag tänkte jag skulle ta och göra en video om allting jag slänger någon gång. Jag har redan gjort en sån purged makeup challenge. Så har ni inte sett den så kolla på den. För den är faktiskt lite rolig tycker jag. Sen var jag på Dollarstore helgen efter vi hade begravt råttan. Alltså den som är död. Så såg de hade små typ träkistor. Så jag tänkte jag skulle köpa några stycken liksom. Och använda istället för de som jag har här under. Alltså det är mycket lättare att ha med lådor att göra än typ necessärer och sånt mög. Och sen tänkte jag då göra om en av lådorna till. Så man kan ha spegeln i locket och lite dagliga produkter och sånt där i liksom. Så man får lite mer struktur här i min studio. För att även om man filmar här nästan till varje dag så vill man ju ändå ha lite ordning på sitt skit kan jag ju känna. Just nu har jag inte ordning på någonting känner jag. Ja, då fick vi rensa lite smink idag i alla fall. Eller hur sett det? Just det. Jag har varit hos min sjukgymnast idag. Så då kan vi ta och ta bort den. För idag är det tisdag. Så därför kan vi ta och gör vi så. Skitbra. Det spökar. Bara den stod väldigt instabilt just där. Upp med dig igen. Shit. Pommes säger jag bara. Stå still där. Det var dagens lilla vlogg. Nu så händer inte så mycket mer än att jag ska redigera. Och sen ska jag filma lite kanske om jag hinner. Jag ska i alla fall lägga på mig lite nytt ansikte så jag inte ser så död ut. Och sen så sätter jag i ordning mina kameror. Och står där, sätter jag i nytt batteri i dem. Sätter jag i ordning studion lite mer. Tack så mycket för att ni har hängt med mig de här två dagarna. Och så glömmer vi inte att prenumerera och trycka på den lilla klockan. Så vi inte missar någonting i framtiden. Vad jag gör, jag pratar precis som att jag tittar med er på mina videos. Tack så mycket för att ni kollar och för alla fina kommentarer jag har fått på många av mina senaste videos. Det gör mig glad i hjärtat. Och tack till alla nya prenumeranter här också. Glöm inte bort att vi får vara som vi är när vi inte blir som vi skulle. Och så ses vi igen i nästa video, mina darlings.